Efter kuppspelet är det dags för träningsmatch igen. Öster står för motståndet i tipshallen. Hur går era tankar inför den matchen? Nej, som sagt, ett kuppspel som vi varit väldigt nöjda med. Även om, ja, med lite flyt och lite skicklighet till så hade vi kunnat ta oss vidare till kvartsfinal. Nu blev det inte så, men vi har utvärderat och pratat om vad vi gjort i de här matcherna. Och vi känner ju som som lag har vi utvecklats väldigt mycket. Jättebra läropengar och vi har känt på både att pressa på olika sätt, att bygga upp spel på olika sätt. Vilket har utvecklat spelarna väldigt mycket under den här perioden, tycker vi. Nu går vi in i träningsmatchen. igen. Vi kommer ha Östen upp imorgon. Eskilstuna nästa vecka och sen är det ett litet break innan vi kör ett genrep mot AIK. Så det är matcher som vi ser, tycker är otroligt viktiga. Vi ska vara 100% när vi kör igång säsongen mot Hamsta och De här matcherna är viktiga både individuellt för spelare som kanske inte spelat så mycket, som har varit skadade och kommit tillbaka. Och för de andra att trigga igång verkligen så att man är 100% när vi kickar igång i första matchen. Att man går från tävlingsmatch till träningsmatch, har, har det förändrat någonting i ert sätt att arbeta under veckan? Nej, men alltså vi, vi tänker väl som så att eh, alla matcher är viktiga på olika sätt. Eh, självklart, när det är en tävling så är det ett resultat. Men någonstans måste vi tänka långsiktigt och se en progression i hur vi, hur vi spelar, hur vi bygger spel, hur vi etablerat kan nöta ner motståndarna. och Det kommer vi fortsätta fokusera på i alla matcher. Att sen lever alla matcher sitt eget liv. Och vi vet ju att all, alltså vi kan ha scoutat hur mycket som helst och vet precis hur olika lag ska göra. Men när man kommer där till matchen så kanske förutsättningarna förändras. De kan har gjort på ett helt annat sätt in till den matchen. Och just den läropengen för spelarna, att varje gång vara förberedd på, på det oväntade. Det tror jag nog vi har eh, gått igenom ganska mycket, hur vi gör i olika situationer. Eh, och därför blir varje matchtillfälle otroligt viktigt, att man kan eh, snabbt snappa upp det här och, och ta lärdom av eh, olika situationer på ett bra sätt. Morgondagens match spelas ju i Tipshallen, inomhus. Eh, på vilket sätt eh, påverkar en sån grej, att man spelar inomhus istället för utomhus? Nej, men det, av egen erfarenhet så vet vi ju att eh, luften är ju lite annorlunda. Det är inte lika mycket syre och eh, man blir lättare anförd och det är vi inte riktigt vana vid. Vi har inte varit inne i vår hall heller, så man kan kanske jämställa annars med, med det klimatet. Speciellt ofta. Så vi har varit ute och tränat och känt att det är melodin för oss. Nu kom vi in där, en liten strävare matta. Kanske som den vi tränar på när den är torr. Så det är väl inte helt ovant. Men det är klart att det är förutsättningar som påverkar matchbilden och, och sådär. Men det, det är också något man får leva med i alla matcher. Ena veckan är det konstgräsmatch, andra veckan är vi på gräs. På ett dåligt, vanligt gräs kanske. Och Nästa vecka är vi på en fin Olympias gräsmatta. Så det är förutsättningar som påverkar matchbilder. Men där måste vi vara professionella i alla fall så att vi kan hantera det som ett bra lag. Ser vi till matchtruppen så saknas Fredrik Kliverstam, Mikael Dahlberg och Darijan Bojanic. Vad säger de? Då. Nej, men lite småskavanker här nu efter. Liv har haft lite problem med, med, med en blödning och är på väg tillbaka och träna. Men vi känner att det är lite tidigt och vill inte riskera något där. Eh, Darjan fick en liten törn igår. Absolut inget allvarligt, men eh, har lite smärta som gör att eh, han får vila. Micke också eh, haft en tuff belastning för honom eh, under Kuppspelet här. De har spelat väldigt mycket och gjorde sina första 90 minuter på väldigt länge mot Örebro, vilket vi är otroligt nöjda med. Men att det blir ett litet steg tillbaka för honom i det här fallet är inte så konstigt. Vi har hela tiden en bra dialog med Micke. Han är otroligt professionell. Han känner sin kropp bra. Vi hittar anpassning i honom så han ska kunna stämpla in så ofta som möjligt i träning och, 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 och match. Och I det här fallet så, så har vi tagit ett litet steg tillbaka, men han är snart tillbaka igen. Eh, har det förändrat förutsättningarna på något sätt? De ska... Nej, men det, det är väl klart att eh, vi vet ju hur, hur många vi har i vår trupp och, och sådär. Men eh, eh, någonstans får vi leva med att det kommer ska vanka att det kommer saker och ting. och Vi riskerar inget i, det här, i den här fasen som vi är nu. Och, eh, det gör istället att fler får chansen att visa upp sig. Och, nu kommer det två matcher här där många i truppen kommer få speltid och även folk utanför truppen. Och, och det är jättenyttigt för, för alla de här att få chansen att få känna på luften och, och leverera och visa upp sig på, på ett bra sätt. Tack så mycket och lycka till! Tack, tack!